Jag blev ganska så snabbt utstött av en grupp och har inte lyckats ta mig in i det gänget eller bygga någon relation eller närhet till dem hur mycket jag än försökt. Jag hade Frans som var väldigt fin och backade upp mig i början och sen så kom ju Pernilla och Johan in och det blev betydligt bättre. Men det kändes jätteskönt när jag väl fick komma till Sydstranden för de var så himla fantastiska och trevliga och gulliga där. Therese Tang är en av deltagarna i Robinson 2023. Från början var Therese en av medlemmarna i Lag Nord, innan hon i en förhandling byttes bort till Lag Syd. Efter att hon blev utröstad i ett öråd hamnade hon i det så kallade gränslandet. Men hennes resa i Robinson tog inte slut där. I en duell mot deltagaren Frans Matteo lyckades Therese efter mycket om och men tävla sig tillbaka till Robinson från gränslandet. Så sen hamnar jag ju i gränslandet och ska vara med i den här eldduellen för att tävla mig in i Robinson igen. Redan där hade jag bestämt mig för att göra en läggmatch. Det man inte visar, det är att dagen där så sitter jag och gör eld med tändstål och sen så slutar det med att jag sitter och lär Daniela och Emilia lite olika tips och tricks på hur man ska göra, för vi hade en tanke om att det skulle komma. Så vi satt och övade med tändstålet och fick upp eld och sen så var även jag med och hjälpte dem vilka de skulle välja för duellerna. Och jag hade sagt att kommer Frans eller Johan in så möter jag dem. För då tar jag en läggmatch och de får vara vidare i tävlingen för det vill jag verkligen ge dem. Problemet här var att Frans fick inte upp någon eld. Det här pågår ganska länge. I början så står jag bara och liksom drar lite med tändstålet och liksom, ja men, jag anstränger mig inte för att komma med. Och han lyckas inte. Och då ser jag hur Daniela sitter så här och peppar och hejar. Och, kom igen nu då, kämpa! Och då tänkte jag så här, det kanske är någon mening med det här. Jag kanske ska tillbaka i alla fall. Bestämmer mig för att faktiskt försöka. Och när jag gör det så går det ganska så snabbt. Och jag har upp eld och vips har jag en plats i Lag Nord igen. Therese vann till slut duellen mot Frans. Han fick åka tillbaka till gränslandet och hon fick ta hans plats i Lag Nord. Men väl tillbaka i Lag Nord blossade en infekterad konflikt upp. Och till slut väljer Therese att självmant lämna tävlingen, då hon mår för dåligt. Så jag gör inte annat än att gråter 3 dygn i sträck. Alltså jag är nästan otröstlig. Och sitter till produktionen i synkan och säger jag vill inte vara här, jag vill bara åka hem. Kan ni bara snälla ordna att jag får åka hem? Men de försöker uppmuntra mig att vara kvar och hålla i och hålla ut. Sen på den här gyttjetävlingen som är, så det blir så pass allvarligt att produktionen får gå in och säga till allihopa unisont i grupp att det är inte okej att mobba, så att det är ett kontraktbrott och att det kan påverka ens deltagande. I min skolgång, så i mellanstadiet, så var jag utsatt för väldigt grov mobbning. Så pass grov att den till och med var fysiskt, att jag blev misshandlad. Man bytte skola på mig. Och jag kan säga att jag har aldrig i vuxen ålder varit med eller upplevt något liknande mot vad jag var på ön. Där man står i en grupp och hetsar och gapar och skriker. Jag får inte ens en möjlighet att säga vad som är rätt eller fel utan att man hugger på en. Det var som att bli tillbakakastad i mellanstadiet. Och jag kände bara, nej, den här skiten tar inte jag. Nej, men för mig så är, eller jag trodde att Robinson var mer ett överlevnads- och tävlingsprogram. Att det här sociala spelet, kallade dokusåpa, jag vet inte vad man ska sätta för ord på det. Men att det skulle få så mycket utrymme i en sån här produktion, det hade jag inte kunnat föreställa mig. Nej, men jag blev absolut lite, ska man säga, rånad på den här erfarenheten. Om jag hade fått frågan och göra om det igen, så hade jag absolut tagit mig en rejäl funderare. Samtidigt som att nu vet jag ju även de bitarna jag har gjort fel, och det är ju att jag var helt enkelt för dålig på det sociala spelet. Och jobbade
hårt på att bygga relationer men nådde inte hela vägen fram. I grund och botten vet jag inte om jag hade velat göra det annorlunda, för någonstans kan jag ändå säga att jag har varit jag. Och det är väl det som ska vara det viktigaste.